större jävla. Nu får du nog inte veva in så mycket mer, Albert. Nej, får inte veva in dem igen. Hör den, Albert. Kan du föra veven bakåt? Då kan du drilla den. Då går det lättare. Sen kan du veva fram igen. Kan du leka med den. Men känner att den drar väldigt mycket, då vevar du bakåt tills du tar stopp. Roligt! Albert, tjena lite, Alfred. Det är så skönt. Det är så skönt. Det är så skönt. Albert skulle ta den. Nu måste du hålla den där igenom så att du inte tappar den så. Oj! Hej! Den flög den. Den var stor. Ja. Oj, vad det är. Roligt! Ja. Det ska jag. Vänta, vänta, vänta. Vänta. Lösa till den. Trul. Men om du håller dig still så kan